Excellent. Tak to mi. Vilket härligt väder vi fick i år igen. Det är härligt. Någon som vet vad det står i fotbollen? Nej, jag får kolla på det sen. Så här är det, gott folk, att Sverige står vid ett vägskäl. Och vi politiker, vi brukar alltid inför valen tala om att det här är ett ödesval. Det här är faktiskt ett ödesval på väldigt många sätt. Sverige måste välja väg. Ska vi fortsätta vara ett segregerat, splittrat land där parallella samhällen tillåts växa fram? Eller ska vi bryta den utvecklingen? Arbeta tillsammans för ett sammanhållet Sverige? För oss Sverigevänner så är svaret givet. Vi vet vad vi vill. Sverige ska vara ett sammanhållet, tryggt, öppet land. Vi Sverigedemokrater, vi blir ofta beskyllda för att vi vill stänga gränserna och isolera Sverige från omvärlden. Och det är ju inte sant. Det vet vi. Sverige är ett litet land. Vi är ett exportberoende land. Vi är oerhört beroende av att ha utbyte med vår omvärld. Och det förstår de allra flesta. Jag förstår också det. Men för att vi ska kunna fortsätta att ha den här öppenheten, då måste vi också ta ansvar för den öppenheten. Det fungerar inte att bara helt öppna gränserna och inbilla sig att allting sen ska fungera som vanligt. Jag tycker att de senaste decenniernas utveckling i Sverige är ett ypperligt bevis på att det är just så. Sverige har alltid haft invandring. Och Sverige kommer alltid att ha invandring. Och även när jag och Sverigedemokraterna får bestämma så kommer vi att ha invandring till Sverige. Det är inget onaturligt på något sätt. Men det får inte vara en invandring som är större än vad vi klarar av. Det ska vara en invandring som är reglerad och som vi kan hantera. Det är det ena och det är helt avgörande. Det andra är att vi också måste ställa krav. Vi måste ställa krav på de som kommer till vårt land och vill skapa sig en framtid här. Att de måste anpassa sig till hur vårt samhälle fungerar, till hur det ser ut i Sverige. Man kan inte förvänta sig att få leva precis som man gjorde i sitt hemland när man ska bo i Sverige. I Sverige ska inga domstolar döma efter sharia-lagar. I Sverige ska vi inte tillåta månggifte. I Sverige tillåter vi inte barnäktenskap. Och i Sverige så ska vi inte heller tillåta att unga flickor gifts bort mot sin vilja. Det är fullständigt oacceptabelt. Här i Sverige, här strävar vi efter jämställdhet. Vi behandlar våra djur på ett schysst sätt. Här har vi demokrati. Vi söker samförstånd istället för konflikt. Vi hyser stor respekt för vår natur. Om man flyttar hit, då måste man respektera de grundläggande värderingar och normer som ligger till grund för hur våra lagar ser ut, för hur vårt samhälle ser ut. Man måste lära sig svenska språket. Man måste lära sig hur vårt samhälle är uppbyggt och hur det fungerar. Man måste söka sig en egen försörjning. Att bli svensk medborgare, det ska vara ett privilegium. Någonting som man måste göra sig förtjänt av. Och är man beredd att göra det? Är man beredd att anpassa sig, då är man också välkommen att bo här i Sverige. Men är man inte det, vill man inte anpassa sig, då får man bo någon annanstans. Ja.
Det är väldigt enkelt. Man tar seden dit man kommer, helt enkelt. Göteborgs-Posten rapporterade för några dagar sedan om att hela 27 av 40 slumpvis granskade förskolor i utsatta områden kring våra tre största städer är öppna för att kontrollera och tvinga barn att bära slöja om deras föräldrar kräver det. På en förskola så hade man till och med gått så långt så att man smygfilmade en liten flicka. Och sen skickade man den här filmen till hennes islamistiska pappa för att försäkra honom om att hon hade slöjan på sig hela tiden. Det är helt förkastligt. Det är fullständigt oacceptabelt. Slöja, burka och niqab, det är inte bara religiösa symboler. Det är också, enligt min bestämda uppfattning, symboler för kvinnoförtryck och för värderingar som inte hör hemma i vårt land. De bidrar till skam och hederstänkande och förtryck som är främmande i Sverige, som håller tiotusentals kvinnor i vårt land fastlåsta i förtryckande och frihetshämmande strukturer. Genom slöjtvång så vill islamistiska män skapa en uppdelning av flickor i sedliga och osedliga, rena och orena, mer eller mindre värda respekt. Och det här får i förlängningen negativa konsekvenser både för den som är beslöjad och för den som inte är det. Genom att vi flyttar över ansvaret för mäns självkontroll från männen till flickorna så normaliserar också islamisterna ett synsätt där flickor som inte skyller sig i tillräcklig omfattning får skylla sig själva om de utsätts för kränkande behandling. Konsekvenserna av ett sånt synsätt, det har vi sett i bland annat sexualbrottsstatistiken där män från länder med hedersorienterade kulturer är kraftigt överrepresenterade. Och där var tionde ung flicka i Sverige nu utsätts för sexualbrott varje år. I Sverige är det aldrig en flickas fel att hon blir utsatt för trakasserier, våld eller kränkningar. Alldeles oavsett hur hon väljer att klä sig så är det aldrig en flickas fel. Det är inte så i vår kultur. Det ska inte vara vårt synsätt. Och det offentliga svenska samhället ska inte bidra till att stärka och befästa den sortens värderingar. Tvärtom. I Sverige. Här är män och kvinnor, flickor och pojkar precis lika mycket värda. De har precis samma rätt att klä sig som de vill. Vi har oavsett kön precis samma rätt att välja vilken partner vi vill. Vi har rätt att röra oss fritt i samhället oavsett vilket kön vi tillhör. Och min egen uppfattning är att det borde vara betydligt mer rimligt att de män som känner att de inte kan kontrollera sig själva om de ser en obeslöjad kvinna. Det är bättre att de börjar bära ögonbindel istället när de går ut. Nu har vi i Sverige, och vi ska ha i Sverige, religionsfrihet. Religionsfriheten är grundläggande. Men frihet att tro på vad man vill, det är inte detsamma som att man har rätt att göra vad man vill i religionens namn. Det är en stor skillnad på den privata sfären och den offentliga sfären i det här avseendet. Det är stor skillnad på vuxna och på barn. Den vuxna kvinna som vill skyla sig från världen under lager av tyg har rätt att göra så. Så länge det inte bryter mot maskeringsförbudet eller mot praktiska eller hygieniska krav på en viss arbetsplats. Men varför? Varför ska en liten flicka som går på förskolan behöva skyla sig? Är inte det att sexualisera små barn? Ska det svenska skolväsendet verkligen ägna sig åt sånt?
Jag tycker inte det. Vi sverigedemokrater tycker inte det. Barn som växer upp i islamistiskt präglade miljöer där det råder hedersorienterat förtryck, de behöver också erbjudas fredade rum. De måste få en chans att lära känna och, om de föredrar det, också välja den svenska majoritetskulturen framför familjens hederskultur. Skolan, och i synnerhet förskolan, ska vara ett sånt fredat rum. I skolan och i förskolan, där ska pojkar och flickor behandlas lika. Där måste barn som växer upp i utsatta områden få ta del av svenska värderingar, svenska normer, svenska traditioner och inte minst det svenska språket. Den här granskningen som Göteborgs-Posten gjorde. Den fick till följd att till och med utbildningsministern rasade. Och han sa att han ska diskutera saken med huvudmännen och skolinspektionen. Jag ser inte att det här behöver diskuteras överhuvudtaget. I svensk förskola ska det råda slöjförbud. Det är det enda sättet. Det är det enda sättet att kunna erbjuda barn ett fredat rum, fredat från förtryck och islamism. Om det inte efterlevs, så ska vi ha sanktioner för de förskolor som inte accepterar det. Och vid enstaka överträdelser så kan det resultera i böter till exempel. Men vid upprepade händelser så är den yttersta konsekvensen att vi stänger de skolor som inte sköter sig. Om vi ska välja den här vägen mot sammanhållning istället för segregation, då måste vi börja redan med barnen. Det finns ingen snabb lösning för att komma till rätta med segregation och splittring i vårt land. Men om vi åtminstone hjälper de barn som ska växa upp i vårt land, så kan vi långsamt arbeta bort segregationen långsiktigt. Vi måste visa dem redan från tidig ålder att flickor och pojkar är lika mycket värda och ingen ska behöva förminskas och gömmas undan i ett klädesplagg om man inte själv vill. Nu är ju det här förekomsten av slöjtvång i förskola och skola bara en liten del av ett allt större problembild. Där barn i Sverige med invandrarbakgrund hålls nere, stängs ute från majoritetssamhället. Bara en kort tid före den här granskningen i Göteborgs-Posten så rapporterade Vetenskapsradion om att forskare i pedagogik nu slår larm om att det svenska språkets ställning inom förskolan försvagas allt mer. Och det får förödande konsekvenser för barnen. Var till exempel en skola i Norrköping, så det visade sig att inte en enda bland personalen behärskade det svenska språket överhuvudtaget. Hur ska då dessa barn senare i livet kunna bli en del av det svenska majoritetssamhället? Det går ju inte, det förstår ju vem som helst. Hur ska de kunna konkurrera på lika villkor? I politiken, i utbildningsväsendet, på arbetsplatser, i näringslivet. Det är fullständigt oacceptabelt. Inga barn i Sverige ska lämnas efter och stängas ute från det svenska samhället och den svenska majoritetskulturen. Språkkraven för anställning inom förskolan ska ses över och skärpas. Svenska ska vara det enda tillåtna samtalsspråket med undantag för särskild språkpedagogik kopplade till andra språk. Vi vet att det finns en oerhörd potential bland barn och ungdomar i våra stadsnära förorter. Och vi vill ge dem en tydlig väg in i det svenska samhället. Erbjuda dem att vara en del av vår nation. Vi vill att de ska få växa upp under trygga förhållanden.
växa upp i stadsdelar där det råder lag och ordning. Vi vill ge dem en möjlighet och verktygen för att förverkliga sina drömmar. Att bli vem de vill. Att arbeta med vad de vill. Att klättra så högt det går. Att få bli en del av den större gemenskapen i det här landet. Vi vill ge dem personlig frihet, jämställdhet, tillhörighet, framtidstro, välstånd och välfärd och hemkänsla. Men det kommer inte vara möjligt utan att vi politiker är beredda att fatta tuffa beslut. Vi har nu under ett antal decennier testat både liberalernas och socialisternas flum, deras kravlöshet, deras befrämjande av offermentalitet och deras segregerande politik som låser fast barn och ungdomar i parallella samhällsstrukturer. Och resultatet, det har blivit en katastrof. Sverige behöver en ny väg. Både för Sveriges skull och för barnens skull. I vårt Sverige lämnas inte en enda unge utanför. Tyvärr så vet jag att det finns ett växande antal islamistiska män som inte vill att deras söner och framförallt inte deras döttrar ska få de här möjligheterna. Det är en växande grupp i vårt land. Vi måste från samhällets sida stegvis öka trycket på de här männen och få dem att inse att Sverige är inte Mellanöstern och vi tänker heller aldrig bli det. Förutom att till varje pris återupprätta lag, ordning och trygghet för de skötsamma medborgare som finns i de utsatta förorterna i vårt land så har vi också talat i termer av kulturella Sverigecentran för att tillgängliggöra den svenska kulturen och det svenska kulturarvet. Ett högre mått av egenansvar att lära sig svenska språket, att lära sig hur vårt samhälle fungerar. Men nästa steg, det är att göra förskolan obligatorisk för barn som har fyllt 3 år, som bor i en av de utsatta områdena och som har båda sina föräldrar födda utomlands. Varför? Jo, därför att vägen till den svenska gemenskapen, till jämställdhet, till frihet och till framgång, det måste öppnas så tidigt det går för de barn som ska växa upp i vårt land. Därför att har man utländsk bakgrund som barn, då har man ett helt annat utgångsläge än de som tillhör majoritetsbefolkningen. De föräldrar som inte accepterar det här, som inte accepterar att ens barn får den här möjligheten, de ska i så fall inte heller kunna räkna med att få fulla förmåner från samhället i form av barnbidrag och flerbarnstillägg. Jag vill särskilt understryka en sak. Ni är många människor i vårt land som har er bakgrund någon annanstans i världen. Och som har tillfört det svenska samhället oerhört mycket. Inom näringslivet, i välfärden, i kulturlivet, inom idrotten och i egentligen alla andra delar av samhället. Och ni är en del av vårt land. Ni är en del av vår nation. Och ni har en helt avgörande roll i återuppbyggandet av det svenska folkhemmet. För oss så handlar det inte i grunden om var man är född. Det handlar inte om var ens föräldrar är födda. Det handlar inte om hur stor plånbok man har. Det handlar inte om vilket kön man har. Det handlar inte om vilken sexuell läggning man har. Det handlar om att vilja bidra till samhället eller att inte vilja bidra till samhället. Det är det som är konflikten i vårt samhälle idag. Den verkliga konflikten i det svenska samhället idag, den står mellan det destruktiva och det konstruktiva. Det står mellan de som bygger bilarna och de som bränner bilarna.
Och man ska vara medveten om att många av dem som ser sina bilar brinna, som ser sina barns skolor vandaliseras, det är just människor med bakgrund i andra länder som själva lever i otrygga, utsatta områden. De lever med den religiösa extremismen, med hedersförtrycket, med den organiserade brottsligheten i sin vardag. Jag ser framför mig ett Sverige där vi, det svenska samhället, handgripligen tar tillbaka de stadsdelar som har förlorats till kriminalitet och religiös extremism. Vi måste helt enkelt vinna kriget mot den organiserade brottsligheten. I det Sverige som vi vill bygga, där har polisen både resurser och befogenheter att på allvar bekämpa grov brottslighet och skapa trygghet. Skötsamma och laglydiga medborgare, de känner sig trygga i vårt Sverige medan grovt kriminella sitter bakom lås och bom. Jag har förstått att den här dagen på Järvaveckan har temat demokrati och delaktighet. Den 9 september, då är det val. Och allmänna, fria val, det är just grunden för demokrati och delaktighet. Det är viktigt att gå och rösta. Och är man nöjd med hur det ser ut i vårt samhälle idag? Tycker man att Socialdemokraterna och Moderaterna, de har minsann rätt recept för att reda upp situationen i vårt land? Då kan man rösta på dem. Det kan man. Men om man vill ha en förändring på riktigt, då kan man rösta på mig och Sverigedemokraterna den 9 september. Tack så jättemycket. Tack. Tack så hjärtligt. Tack.